Det handlar ju om att få in polisens bedömningar i detta i lämplighetsprövningen där de har en bra underrättelsebild och vet också vilka som kanske har ingått i kriminell verksamhet tidigare. Har man det och uppfattas som olämplig, då ska man inte hålla på med på sprängmedel på den civila marknaden heller. Så att det blir tuffare krav här så att inte fel människor hanterar sprängmedel i Sverige. Kommer det bli ökade kontroller på byggarbetsplatser nu framöver? Det är både ökade kontroller av de som har tillstånd att göra det här, och då är det både MSB och kommunerna som har den här kontrollverksamheten. Och, och där sker också ett utvecklingsarbete så att de här kontrollerna ska göras och tillsynen ska göras oftare och mer kvalitetssäkrat över landet. Så det är ett arbete vi också jobbar med vid sidan av att skärpa lagstiftningen. Hur effektivt tror du att det här blir då för att få ner sprängningarna? Hur mycket kommer det att minska? Nej, det här är ju bara en beståndsdel. Vi har ju skärpt straffen, vi har gett nya befogenheter, vi har polisens bombdatacenter som ökar myndigheternas förmåga på det här området. Men jag tycker ju att det har varit för slappt med hanteringen av civila sprängmedel förut och därför måste vi öka kontrollen. Men du kan inte säga vad just den här enskilda åtgärden skulle kunna ha för effekter? Nej, jag, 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 det går inte att räkna på det sättet. Men det ska vara svårare för kriminella att få tag i civila sprängmedel. i Sverige. Och kontrollen är en del av det, men, och polisens arbete är en annan del. Och jag kan ju konstatera att Det är viktigt nu att försöka växla upp ytterligare. Vi hade eh, förra året en viss minskning av sprängningar i Sverige. Jag vill se att det håller i sig över tid, så vi har nått en vändning. Vad är din analys bakom att det minskade förra året? Ja, det är svårt att dra. Det kan ju vara bara en säsongsvariation i de kriminella konflikterna. Men det kan också vara så att polisen har slagit ut några bombtillverkare runt om i Sverige och att det ger effekt. Och vi ser också regionala skillnader där i, i syd och Malmö har vi sett att sprängningarna har minskat medan i Stockholm har vi fortsatt sett en ökning. Så det handlar ganska mycket om att försvaga de gängkriminella miljöerna. När man gör det så minskar också sprängningarna.